Det var nära ögat. Sen äter draken upp honungsburken som Skutt hämtade. Hoppas att Bamse får tag i den där inne, säger lille Skutt till katten. Bamse ser burken komma och kastar sig efter den. Men burken slinker i händerna. Den är inte lätt att få grepp om. Nu, nej, nej, Det där var mitt livs värsta miss. Kanske min sista också, tänker Bamse. Men farmor har sett alltihop från höga berget. Jag måste hjälpa honom, tänker hon, och går till